Ja, det har varit mycket nu. Det har varit mycket snack om gangsterrap, eller hur? Sista dagarna här har varit, det var någon SD-politiker som sa förbjud gangsterrap. Ah, ska inte förbjuda det, kommer inte funka, eller hur? Kan inte förbjuda det. Jag tänker, fan ska vi få det att liksom... det är inte bra att de sjunger på det sättet, va? Eller hur? Ska döda varandra och alla tjejer och hosar. Det är inte bra. Då tänkte jag, vad ska man göra? Jo, vi vuxna föräldrar, vi ska börja gangsterrappa. För det är det pinsamma som finns för barn, det är när föräldrarna ger en sam. Så ni som har några tonårsföräldrar att applådera, eller tonårsbarn att applådera. Ja. Nu jävlar, nu får ni hjälpas åt. Nu får ni börja bli coola alltså. Kom, när de kommer ner, sonen är kanske 14-15. Dra några schyssta gangsterlines. Bara kör. Hey, yo. Min son, det är någonting du inte vet. Men mamma och jag håller på med lite kriminalitet. Och han bara, nej, sluta, rocka inte. Ja, det är för pinsamt, jag vill inte höra, Lägg av. Nej, så du vill inte veta mera. Men jag kan säga, vi var inte direkt ärliga när vi deklarerade. Han bara, fy fan. Jag går härifrån, det får jag vara med. Jag går härifrån, jag kan inte höra, det är så jävla pinsamt. Okej, jag tycker du ska gå upp på ditt rum och läsa. För nu ska mamma och pappa gå och läsa.